Ja, välkomna till Il Calcio al Corso nummer 45. Och jag var tvungen att gå med kameraman Laziale där. Laziale behöver ju ofta hjälp kanske, eller så behöver de ingen hjälp alls. Det kan man diskutera. Men fick vi en fin bild på den julstämning som råder på Corso idag. Och det är mycket ironi just i den kommentaren faktiskt. Sen kan man ju tycka att det är ironi på annat håll också. Jag tänkte guldbollen, Wilbacher, du har ju återvänt. Och ditt smeknamn Spaniolo här gör ju det extra lämpligt faktiskt att kommentera guldbollen kanske. Eller? Absolut, ja, det, jag kommenterar gärna. Jag tycker att det är de tre bästa spelarna som har fått nomineringen till pallplatserna. Och Il Ballon d'Or är ett... precis som FIFA och det italienska inrikesministeriet, en fin institution, ja. Precis, vad det ordet jag sökte. Och de gör ett väldigt bra jobb tycker jag. Och jag hoppas Messi får den i år, för det tycker jag att han har gjort sig värd faktiskt. Han är väl en fantastisk spelare, Messi, eller är det med det, Malena? Ja, det är han väl. Men jag tycker det måste ju vara ett att FIFA har blandat sig i priset, blev väl fiasko direkt kan man väl säga. Man kan det ser som att FIFA tar på att bli fiasko någonstans. Ja, de har ju imponerat också på slutet här med att dela ut VM till... Jag var på väg att säga nu att det, snart kan vi ansöka om VM här på Corson, men det hade ju i och för sig varit väldigt rätt om vi hade fått VM här på Corson. Så att, men FIFA imponerar väl inte just nu? De är ju ganska lättlästa framförallt. Alltså det det var ju liksom ingen överraskning att det var de här som fick VM. Liksom VM 2026 då, om vi går ytterligare längre fram i tiden, så är det väl inte helt omöjligt att Kina skulle få det VM:et. Skulle man ju som vän och Premier League-vän till mig sa i sin videoblogg att han satte 500 spänn på den direkt. Och det gör jag också. Kina 2026 känns... solklar. Går åt helvete med fotbollen, dock inte med Il Calcio, för den dundrar ju alltid på, så är det. Det är lite tränare som har fått gå. Jag tänkte vi bara skulle konstatera att efter Colomba och Bissoli så har nu Iacchini fått lämna. Det var ju kanske inte en dag för tidigt. Det är alltid skönt att slippa se hans keps, tycker jag personligen. Och så har Beretta fått jobb. Jag känner mig lite tveksam till om Beretta har valt rätt här. Gå in i ett Brescia som väl ändå förmodligen åker ur. Jag vet inte, har du någon fundering där, Malena, om Beretta? Kan han göra någonting bra av det här Brescia, tror du? Mm, jag vet inte, måste jag säga. Men det finns väl inte så många tränare att välja på just nu, kan jag tänka mig. Så någon måste... Och de som finns har ju tränat Lecce. Så har vi, för det är fortfarande så att Papadopoulos inte har fått jobb. Och Zanetti har inte fått jobb och så vidare. Så att, ja, men Beretta orkar inte vänta in Cesena i alla fall. Det är väl en liknande Piazza liksom han går till. Så att, det är de tränarna som finns. Det är precis som Malena säger. Det finns ju inte så här mycket att välja på. Så att, ja, man kan ju alltid satsa på någon på ett kort... osäker, mer osäkert kort liksom, och chansa och sådär, men Beretta kändes ju som ett ganska naturligt val trots allt i slutändan. Naturligt, men ändå, jag vill sätta ett stort frågetecken för hur det här slutar. Ja, men det är ju, vi vill honom väl däremot. För det laget, jag menar, i slutändan så är ju visst, det är frågetecken på tränaren, men det är frågetecken också på truppen. Det ska ju till ett mirakel om de här, alla klubbar som ligger där nere idag som faktiskt i slutändan kommer klara sig, för det är några som kommer klara sig, de gör ju någonstans liksom ett litet mirakel. Precis som ditt Lecce. Vi tror ju på mirakel här på Corson, det har vi alltid gjort, det kommer väl alltid att göra, va? De som har fått gå måste vi komma in till, de som kan komma att få gå, då är ju onekligen De Canio i Lecce illa ute, och sen måste man väl ändå se det som att Benitez illa ute också. Vad tror du där, Malena? Sitter han säkert, inte alls säkert eller halvsäkert? Han måste väl sitta säkert så länge som VM för klubblag pågår i alla fall. Men det är klart att det verkar som att han är ganska illa ute. Du sa ju Moratti senast att okej, VM för klubblag, sen får vi se. Det känns som en ganska
stor markering. Ja, Moratti har väl visat, han verkar ju ganska arg, Moratti. Så att, ja. Vad tror vi där då? Tror vi att vi får en Trajettore som går in och kör den resten av säsongen? Eller tror vi att, tror vi någonting här? Men först och främst som du säger så har det varit ganska tydliga markeringar. Innan den här Champions League-matchen så var väl Moratti ganska tydlig i presskonferensen. Niente figuracce. Och det blev det ju inte heller. Ja men precis. Och så direkt efter matchen så säger Benitez att men vi gjorde inga figuracce. Utan vi gick trots allt vidare från gruppen. Den här matchen eller liksom 3-0 i Bremen eller inte. Men det är klart som tusan att det inte var bra för hans situation i Inter. Och ja, det ska ju till en rejäl jävla vändning här nu om han ska bli kvar. Dels så ska de ju vinna den här VM i klubblag och sen så börjar vinna direkt. Alltså är det 3 poäng rakt av från och med nu. Så är det. Kommer det hända? Bara vinster. Ja, det kan ju hända men de verkar ju otroligt skakigt nu så jag vet inte vad som kommer hända med Inter. Vi får väl se om, jag såg vi hade en fråga i kommentarfältet här om Ausilio och hans nya roll. Ju Brankas högra hand som ju sen någon vecka, 2 veckor, 3 veckor tillbaka punktmarkerar Benitez ännu tydligare på något sätt än vad han har gjort tidigare och rapporterar direkt till Moratti. Om nu inte alla rapporterar direkt till Moratti i den klubben kan man ju fundera på. Men vi får väl se om Ausilio får Benitez på rätt spår. Ja. Mm. Vi sätter ett frågetecken där men det känns väl tveksamt ändå att jag tror väl personligen att han inte får sitta säsongen ut. Sen jag tror inte heller det för att det ska väldigt mycket till att vända det här och de har fortfarande rätt mycket skador. Visserligen kommer en januari där Benitez kommer få lite förstärkningar men det är några matcher ändå till dess och de här förstärkningarna ska komma in och de ska liksom lira in sig i laget och liksom det ska sitta. Så att jag tror att tålamodet är väldigt, väldigt nära på att ta slut nu. Alla tar för givet att Senga, om han får frågan som Trajettore, kommer att tacka ja. Han har ett dubbelkontrakt nere i Arabien. Vi gillar ju att kalla det just Arabien här på Korsun. Är det självklart att han kommer att komma tillbaka till Inter och Italien om det är så att Moratti kallar? Att han kommer att tacka ja? Det är ett erbjudande som är svårt att säga nej till. Men det kan han säkert säga ja till. Ja, men, bara självklart gör han det som inte är legend. Och för honom skulle det ju vara en ära att få leda dem fram till i sommar. Och sen kommer det säkert inte bli Scudetton. Den känns ju nästan redan klar med, av många anledningar. Men trots allt liksom göra ett bra jobb.